so wollen wir es gut. Ja, aber ich kann es auch. Thank you.
Thank you.
Ça éclaboussait partout. Exciting. Thank you.
yung mga parente ay
Je peux prendre des glaçons. Mais on peut prendre des glaçons. Nej, så får jag det.
Jag kan inte hålla det. Okay, hey. Shut up!
C'est vrai, c'est la merde. C'est quoi? T'as un nom ou quoi? Yo, on s'en dit le parent.
Hier macht man oder an.
Hello. Yeah. Sorry, I don't have time. No problem. Yeah. Good day. Yeah. Thanks. Yeah.
Nu hade du gjort det. Fan. Eller?
Thank you.
Yeah.
Anyone would have.
Thank you.
E già. Una figata, una cazzata. Siete nato? Saker som man behöver, det är lite mer. Så det är alltid lite mer. Ja, det är det. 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 Ja, det är
för jobb i... Thank you.
secondo me. Thank you.
klara. Thank you.
Jag har sagt att BK här ska hålla i hela grejen, så att jag inte behöver knappa, så att jag kan lösa det.
Ja. Thank you.
Наташа, я когда спал, то вот.
maybe include the... Ja,
I
Daha iyilik oldu.
Aber sie hat gesagt, sie hat einen situationsblöden Platz gehabt. We must send a picture working. Everybody in the studio that just went there with that guy. Я думаю, что ты почему-то вошел, я думаю.